Ja, absolut inte. Vi, om vi bara fortsätter så trycker vi in två till. Det låter jättebra. Vad säger du om den första perioden då? Ni ligger ju under här ändå. Ja, jag tycker vi hänger med bra, men vi måste följa vår gameplay. Så då har vi matchen, tror jag. Vad är eran taktik då, eran gameplay? Ja, vi har ganska mycket hög trea, så de gillar att sticka de här grabbarna. Stockholm Nord, tre raka guld från deras sida. Hur mycket respekt har man för dem när man går in i en sån här match? Ja, inte så mycket. Det är nya grabbar vi tar hem där. Att spela på hemmaplan då, TV-pucken med allt vad det innebär. Hur känns det? Ja, såklart det är nervigt, men det är bara att tuta köra. Hur ska ni göra då i andra perioden för att trycka in de här två puckarna som du vill se? Mycket skott, höga skott. Det låter bra. Tack så mycket, Egon Isaksson. Ja, han tror på det här. Han tycker att de ska sätta dit två till här och vända på det. Ja, det är klart han tycker. Nej, men han har ju rätt i. Han säger att de vill att sticka ut med en spelare. Så Västerbotten ska ju verkligen försöka ha koll på det. De blev lite långa. Men deras tredje forward fram ska, måste hålla koll lite på de här Stockholmsspelarna som sticker ut ur egen zon. Och det gör de rätt i. För att om det är något vi har sett av Stockholm i den här perioden så är det väldigt fina uppspel. Långa uppspel. Intressanta vägar in i zon. Vi kan se några här. En gång så kommer de här med fart från början. Väldigt utspritt Västerbotten. De har ingen chans. Här vänder de snabbt i mittzon. Bortre kant varje gång. Måste backen brida på skallen där. Återigen, lång pass upp. Bortre kant varje gång. Det här känns som extremt inövat. Här kan vi se ett annat tillfälle. Här tar de det lugnt, lugnt. Den här spelaren har gått hela vägen på blå. Och var söker han? Bortre kant. Ganska tydligt hur de vill spela. Och det tror jag att tränarna också kan tala om, framförallt backarna centern där som måste vara på hemgång att rotera huvudet lite där, se vad som kommer. De söker alltid bort och söker bort. Det blir ju ett system någonstans. 2-1 bara. Slog de av lite på takten eller vad hände? Ja, men det blev ett 2-1.